Kapitel 1 av Jordens inre. Det här är en librivoxinspelning. inspelning Alla librivoxinspelningar inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Jordens inre av Otto Witt. Kapitel 1. Geniet. Hör, hör! Briljant! Bravo! Sådana utrop genljöd då genom den till trängsel fyllda salen i vilken kristallkronan kastade sitt sken över väggarnas speglar och vita marmorkolonner och glittrade i massor av ordnar och uniformer. Det var ett möte i Borislavskis hall i Sankt Petersburg och Nevastadens allra finaste adel samt rikaste matadoher hade samlats för att företag ett föredrag över ett förslag som en viss Charles Montgomery hade framkommit med. Av alla de utrop att döma var metallet hälsades kunde man förstå att anförandet väckte det livligaste intresse och beundran. Ordföranden, en gammal förtorkad professor, slog klubban i talarstolen och bjöd tystnad och fortsatte sedan lugnet inträtt. Mina herrar, som jag nu haft äran att säga er, har Mr. Montgomery framkastat denna oerhört hjärpa plan, ett förslag till att draga nytta av jordens inneboende värme. Innan jag överlåter ordet till Mr. Montgomery själv vill jag endast säga att hans plan fotar sig i ett och allt på den oroligt säkra vetenskapen, på vårt fasta och vissa medvetande om att jordens inre är glödande. Mina herrar, jag föreslår ett leve för den härliga vetenskapen. Salen skakades av hurrar ihop och Mr. Montgomery besteg talarstolen. Talaren var en man i omkring 45 års åldern och hade något av amerikanaren i sitt sätt och utseende han var hög och smärt och mycket mörklagd. Han hade en krokig gamnäsa och mörka, livliga ögon i vilka dock en uppmärksam betraktare kunde se något visst opålitligt då och då glimma till. Han hade vänt sig med sitt förslag till ett par högre ämbetsmän, till vilka han hade rekommenderats, och dessa hade så högeligen intresserats av planen att de arrangerat detta möte. Mr Montgomery bockade sig för församlingen och talade. Mina herrar, som bekant har jorden en gång i tidernas tider utslungats som en glödande kropp från solen. I den kalla världsrymden har den så avkylts och nu idag är det blott den inre kärnan som ännu glöder. Detta är en sak var vetenskapen i våra dagar är alldeles enig ut i. Vulkaner och varma källor giva tusentals av bevis för riktigheten av detta antagande. Ja, så överväldigande bevis att man kan ersätta ordet antagande med faktum. Och när till detta kommer tilltagandet av värmen mot djupet i våra schakter och gruvor, så bestyrker detta blott en ytterligare saken. Här gjorde han en paus och rättade lite på sin långa svarta sidenhalsduk. Församlingen såg intresserad ut och den förtorkade professorn, ordföranden, nickade övertygande som ville han säga, ja, detta vetar ju alla, men vänta, nu kommer det. Talaren fortsatte. Vad vore naturligare för den framåtsträvande människan än att man sökte att begagna sig av denna i jorden inneboende värme, för att nu upp till ytan och där göra sig den nyttig? Intet. Och saken är mycket lätt arrangerad. Det blev sorl i salen. Hör, ropades det, hör! Tsch! skrek och andra röster. Och den förtorkade slog åter klubban i bordet med ett silencium, mina herrar. Den geniale föredragaren drog nio i halsduken, hostade ett par gånger och återtog företagets röda tråd. Man anlägger, sa han, endast ett mycket stort schakt rätt ner genom jordens skorpa. Värmen kommer öka med en grad för varje 33 meter som schaktet tränger nedåt. På tillräckligt stort djup får vi ånga. Längre ner blir värmen ännu större. Och på riktigt stort djup har vi nått den hetglödande massan. Den skulle vi tämja, som Franklin tämjde blixten som vatt gjorde ångan till slav och som Marconi fick luftens genier att lyda hans minsta vink. Och då har vi nått målet. Över detta schakt ska byggas en jättestad, varast allt är gratis. Värme, ljus och allt som följer av dessa fördelar. Runt schaktet skulle uppväxa skorstenspipor, liksom sparris ur en säng, skyhöga jättepalatser, blomstrande parker, gator, trafikleder och, och ska staden bliva. Paradiset på jorden ska förverkligas. Staden kommer få en evig sommar runt omkring jätteschaktet. Det blir ett land för sig mitt inne i Ryssland, ett verkligt Utopia, Fabellandet, som ej vet av någon omöjlighet. Och ofta avbruten av församlingens högututtryckta uttryckta enighet och bundran fortfor han ännu länge att berömma och framhålla jättestadens kolossala förmåner. Långt ner i salen befunner sig ett par herrar i civildräkt. De samtalade ivrigt viskande under hela föredraget och det var tydligt att den ene, en gruvingenjör, hade åtskilligt på hjärtat som alls icke stämde överens med varken geniets eller de förtorkades åsikter i ämnet. Den grövsta lögn, viskade han ibland. Humbug, ibland. Sankta Simplicitas en annan gång. Men kära vän, viskade den andra civilt ledde tillbaka. Har du invändningar att göra så delta i diskussionen. Opponera dig för tusan. Oh, nej, låt honom hållas ännu litet, svarade ingenjören. Men det är oförskämt av mannen och att anamma Camille Flammarions idé. Menar du att detta med det stora schaktet är Flammarions tanke? Ja, och den framfördes av honom för många år sedan. Den här mr Montgomery har alltså redan i detta och skäla idén visat sig vara en limmel. Låt oss nu höra på fortsättningen. Och medan gruvingenjören sakta viskade dessa hädiska meningar till sin vän, ökades massans ohöljda förtjusning över mannen på talarstolen medan den gick vidare i sitt föredrag. Jag har här en skiss över mitt jätteschakt, sa han och knackade i golvet med en lång käpp. Salen blev strax mörk och på en vit duk visade sig just samma skiss som förekommit i Flamarions förslag i flera franska tidningar. Se här, fortför Mr. Montgomery, och pekade på dukens tavla, här är omkretsen av schaktet, det det så stort i diameter att järnbanor kunna gå i spiral efter dess väggar. Här ser ni väldiga kranar som får slå upp stenen och djupet. Salen applåderade. Det var en enhet och förtjusning som var alldeles enastående. Företagaren bugade för auditoriet och ordföranden förklarade diskussionen öppnad. Då reste sig gruvingenjören, begärde ordet och sa, har Mr Montgomery beräknat hur mycket is det kommer att gå åt för att arbetarna skulle kunna arbeta när schaktet blir till exempel 3000 meter djupt och således omkring 100 grader varmt. Men ingenjören märkte snart på alla ovilliga blickar som mötte honom att han lönade sig nog i att framkomma med en sakkunnig kritik. De förtorkade vände sig emellertid till geniet och frågade Anser sig mr Montgomery behöva svara på denna fråga? Mr Montgomery påtog sig en storartad min och med en gest värdig en forntida riddare svarade han vi är hitkomna för att diskutera en stor världssak och icke för att förlora oss i småsaker och detaljer. Jag anser det bäst för saken att allt sådant uppskjutes. Och i det han åter besteg talarstolen med allas blickar fästade på sig, satte sig ingenjören förargad på sin plats, mumlande. En sån skojare! Mr Montgomery hostade, gjorde en stor gest och sa. Mina herrar! Efter mitt föredrag och enda diskussion kommer jag nu till det stora praktiska i mitt förslag. Jag föreslår att vi bildar ett stort bolag på denna sak. Dess namn blir Aktiebolaget Jordens inre värme. Det blev åter jubel i salen. Men gruvingenjören blev nu på allvar förhärjad. Han lämnade sin plats och gick fram till talarstolen. Och här lyckades hans stämma överrösta Mr Montgomerys. Med hela sin kraft skrek han, pekande på geniet. Jag anklagar den man för att vara en humbugsmakare som endast vill draga er alla vid näsan. Förslaget som han uppgiver som sitt eget har han stulit av Camille Flammarion och hela detta schakt är en absurditet. Flammarion är en utmärkt astronom och fantasirik diktare, men någon gruv ingenjör är han icke och detta schakt låter sig ej alls utföra i praktiken. När man har kommit tillräckligt långt ner kan inte en makt på jorden få arbetarna att arbeta i den förfärliga hettan. Som ens, utan att någon anade det, sprang han upp på bordet, gripen av sitt hat mot humbuggen, och ropade av sina lungors fulla styrka. Men jag vet sättet att tillgodogöra sig jordens inre värme. Jag vet hur det är möjligt. Jag vet hur jag skulle kunna göra Ryssland till världens rikaste land och giva det den golfström det saknar. Längre hann aldrig ingenjören. Han träffades i nacken av ett med kraft slungat bläckhorn. Bedövad segnade han ner på golvet medan bläcket sprutade över hans ansikte och kläder. Hans civila vän, som närmat sig honom, samt ett par tillgivande vaktmästare, berut honom ur salen sanslös, varpå, efter ett litet avbrott, förhandlingarna återupptogs som om intet hade hänt. Tydligtvis hade Mr. Montgomerys anseende inte det minsta lidit av ingenjörens anförande. Han hade alla redan alla papper för bolagets bildande färdiga, och man gick strax igång med att konstituera det. Det skulle bildas med ett kapital på 60 miljoner rubel. Mr Montgomery förbehöll sig för sitt storartade förslag endast 5 miljoner, men för att väcka förtroende tog han endast hälften i kontanter och resten i aktier i det nya bolaget. Man började nu dela ut teckningslistor och teckningen gick mycket raskt, så att inom ett par timmar hade 20 miljoner rubel tecknats bland de församlade. Blott en enda av de närvarande, en gammal general, känd för sina ofantliga rikedomar och oerhörda gods och nämnd som Rysslands rikaste man, nekade bestämt att teckna en enda aktie. Han mumlade för sig själv. Den där ingenjören tycker jag om. Det ska mod till att framhålla alldeles motsatta åsikter mot en hel församling. Vad menade han med den nya Golfströmmen, Montro? Jag vill imorgon kalla upp honom till mig. Och hur om man än svärmade runt honom med teckningslistor, nekade han ståndaktigt. I ett hörn av salen tryckte mr Montgomery med värme en ung mans hand. Tack Balthasar, sa han. Ni har ett mycket originellt sätt att använda bläck. Ni blir nog en stor skribent med tiden. Haha. <laughs> Emellertid verkade ert bläck mera än om man därmed hade skrivit hela luntor. Mitt i salen bakom en av de förgyllda pelarna satt en äldre herre vars emblemer utvisade att han var en högre ämbetsman. Han vände sig till en vän vid sin sida och sa Förlåt, men jag förstår verkligen inte riktigt det här. Om man nu slår ner ett schakt i jorden, vad är det då man ska göra med det? Är det bara rent vetenskapliga funderingar? Hans vän slog händerna tillsammans och svarade. Åh oh, herregud, förstår du inte att ju närmare man kommer jordens glödande inre, desto varmare blir det? Och når man en gång ett tillräckligt varmt ställe? Helvetet, frågade ämbetsmannen. Nej, det finnes i något helvete, medade vännen. Men når man alltså detta ställe i jordens djup så kan ju den värme som strömmar upp genom schaktet tillgodogöras. Jag begriper inte. Vad ska man göra med värmen? Men kära bror, du vet ju att ånga är en stor drivkraft. Tänk dig nu Montgomerys väldiga schakt förvandlat till ett stort, nästan omätligt stort ånghör. Då förstår nog hur detta blir en stor central för tusen och över tusen mindre kraftstationer. Och hur denna gratis kraft Gratis? Den blir väl inte gratis? Vi skulle ju satsa kapital. Ja men ångan förstår du, ångan. Den kommer ju sedan upp gratis. Nu behövs kol eller ved, men med schaktet behövs inte ett bränsle. Värmen giver jorden själv. Jaha, sa den här gränbetsmannen. Och efter en stund. Men detta är alldeles storartat. Bolagets styrelse begåvade givetvis mr Montgomery som hela företagets ledare med oinskränkt makt och myndighet och så startades detta märkvärdiga bolag. Platsen för anläggandet av schaktet bestämdes till närheten av Moskva. Men ingen visste att Mr Montgomery just där städes hade försäkrat sig om offentliga arealer till vrakpris. Dessa menade han sig nu kunna avyttra till det nya bolaget med enorm vinst. Nästa dag innehöll tidningarna i den ryska huvudstaden de mest lovordande artiklar om den stora planen och detta hade till följd att den återstående delen av aktiekapitalet mycket snart fulltecknades. Under dessa dagar låg gruvingenjören till sängs, mycket svag och dålig efter attentatet. Annars är det nog troligt att han hade avslöjat det som han ansåg vara humbug i saken. När han tillfrisknat var det alla redan för sent. Att få pengar på skräp, sa han, det är alls ingen konst. Men kommer man med något riktigt, då sitter de fast som i berg. Slut på kapitel 1. Uppläst av Petra. Kapitel 2 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Libriboxinspelningen är allmän egendom. Gruvingenjören och generalen. Dagen efter det stora mötet infann sig en livréklädd betjänt hos den sjuka ingenjören och framförde tillsägelse till en audiens hos den gamle generalen samma dagsmiddag. Ingenjören lät hälsa att hans hälsotillstånd ej tillät honom att lämna sängen på flera dagar, men att han så fort han blev återställd skulle hörsamma kallelsen. Pompowski så var ingenjörens namn, undrade mycket över vad gamle general Zvinnikov kunde vilja honom. Han visste själv inte om generalens intresse och hans avslag att teckna aktier. Till slut kom han till den övertygelsen att generalen hade funnit misshag i hans något häftiga uppträdande och nu ville giva honom en allvarlig tillrättavisning. 'Aj, aj', tänkte Pompowski, 'Nu har jag stött mig med landets allra mäktigaste privatman, Rysslands Krösus.' Det var illa nog, men vem i all världen kunde låta den slyngen Montgomery stå och ljuga så fräckt som han gjorde utan att säga ifrån? Nobel, generalen förbannar så mycket honom lyster. Jag ska veta och svara. Och därmed vände sig ingenjör Pompowski på andra sidan och somnade. Under de dagar som förflöt och innan ingenjören tillfrisknade fick general Svinikov förgäves vänta på hans besök. Och för var dag som gick blev den gamle generalen mer och mer nervös. Fan till bläckhorn och 'den mannen måste jag träffa' vore hans vanligaste satser. Ingenjör Pompowski, som var gift och 28 år gammal, bebodde en lägenhet på tre rum i Oleanska Sudi. Hans trotjänarinna som hade varit i tjänst hos familjen Pompowski sedan långt före ingenjör Ostros födelse, skötte hans hushållning. Det var en äldre jungfru av den gamla goda stammen, och tvänne saker vore henne heligare än allt. Gud och tsaren. Gud var för hennes begrepp konklusionen av allt som var ädelt, gott och härligt. Och Tsarevich hade tillsatts av honom för att regera över det stora ryska folket. Ingenjören hade omtalat för henne företaget i Borislavskis hall. Men den gamla Sandra bara ruskade på huvudet och sa sådana nymoderna påfund, oj, oj, det slutar aldrig väl. Nog har väl naturen själv tillräckligt av värme, sol och glödande berg utan att människan ska mistra den och skaffa ännu mera. Jag säger bara att det slutar aldrig väl med sådan högfärd. Då invände Pompowski under Sundom, när det föll honom in. Men kära Sandra, det är människans plikt att begagna sig av jordens möjligheter så långt hon förmår. Må vara, svarade Sandra, men det finns dock en gräns som människan ej får överskrida. Och detta att framskaffa mer värme än Gud har ansett att vara nyttigt för människan, det är dock lite för mycket. Och lika säkert som att dessa ord uttalades var ingenjören svar, du har åtskilligt av en filosof, kära Sandra. Och Sandra var också verkligen en ovanligt tänkande kvinna. Det kunde hända ibland att de resonerade om livet och dess betydelse, dessa bägge. Hon, den gamla innan och han, den unge, livskraftige husbonden. Och resonemanget ändade alltid i den största förståelse. Ty de blev bägge eniga om att till allra sist, när människan har trängt så långt hon kan, när alla gåtor ligger klara och lösta, och när vetenskapen har spelat ut sin sista stora trumf, då finns det ännu kvar en sak som aldrig dör, aldrig blir gammal och aldrig förändras. En sak som är evig, det är att göra gott. Om man bara vore säker på att denna värmen vore av det goda för mänskligheten, menades andra. Och att det inte bara vore en affärsspekulation och jobb. Du har rätt, svarade Pompowski. Men jag vet sättet. Och vänta bara, jag vet det. Mera sa ingenjören aldrig, men övertygelsen strålade ur hans ögon. Gamle general Svinikov var en mycket original herre. Han var utan tvivel Rysslands rikaste privatperson, hans gods sträckte sig över oerhört stora arealer och hans slott låg och spridda över nästan hela det ryska riket. Detta var ju mycket originellt, All den stund ingen annan rysk kunde uppvisa maken. Men hans egentliga originalitet sträckte sig in på helt andra områden. Så hade han ett egendomligt sätt att spekulera med sina pengar. Där gällde för honom intet eller allt. Med småsummor bidrog han gärna överallt. Men försökte någon att förmå honom till att våga större belopp svarade han med ett fint leende. 'Visa mig på en alldeles vansinnigt stor affär, en som om den misslyckas kan totalt ruinera mig, och jag ska gå med på den. Naturligtvis under den förutsättningen att den, om den lyckas, tillför Ryssland fördel och ära.' Flera som kände denna generalens vurm hade på mötet i Boroslovskijs hall just sökt att begagna sig härav. Men generalen svarade endast att han inga lunda fann Montgomerys plan så storslagen och att den, om den också kostade hundra miljoner rublor alls icke skulle ruinera honom. Dessutom, sa han, blev nu Rysslands ära tämligen liten av denna jankis idé. Nej, kära vänner, bättre förslag får ni allt komma med. Ingenjör Pompowski tillfrisknade äntligen och anmälde sig till audiens hos generalen. Det var för honom ett synnerligen viktigt möte och egentligen förstod han ej alls varför general Svinikov önskade tala med honom. Men hans aningar sa honom att detta sammanträffande ej skulle bli av uteslutande behagligt slag. Pompowski fördes in i generalens bibliotek. Knappt inkommen mottogs han utan en hälsning av kommandoordet 'sitt!' Ingenjören bugade sig. Sitt! Sitt för fan! Pompowski satte sig ner på en stol. som min herre, fortsatte generalen, man är så storslagen av sig att man vågar uppträda på ett möte, vars landets förnämsta män samlats och därför ett nästan ohöviskt tal. Generalen reste sig ur sin länstol och gick framåt till ingenjören i det han fortsatte. Vad är ni då? Är ni en krösus? Har ni guld? Eller är ni galen? Då grep ingenjörens häftiga, impulsiva humör honom och han sprang upp och ropade vad jag är, herr general! Jag är ingen krösus. Nej, jag är mer än så. Jag är kung. Jag är kung i ett land där allt skiner och lyser. Där alla stenar är av bländande opal, safir och rubin. Där alla träd och blommor är av vuxna av guld och silver. Där fåglarna skimrar som morgonens purpurglöd. Där är alla människor goda. Där finnes ej sorger, och allt är möjligt. Det landet är mitt. Dess kung är jag. Generalens ögon lyste. 'Jag börjar tro att ni är lite vansinnig', sa han. Ingenjören fortsatte. 'I det landet släpper jag ingen in som är rikt beklädd med guldstycken. Det skulle störa mitt lands harmoniska, gyllene prakt.' Och var ligger det landet? Pompowski förde handen till pannan. 'Här, herr general, här innanför. Mitt land är fantasiens förlovade land, idéernas himmelska rike.' Generalen gick fram till ingenjören. Och i det han lätt slog honom på skuldran sa han Utmärkt, unge man, men låt mig få slippa in i ert land ett ögonblick. Glänta lite på den dörr som för in till er nya Golfström, den som ni nämnde under föredraget. Mycket gärna, herr general. Och återgäldande generalens kommando vid hans inträde befallde ingenjören, den gamle krigaren, sitt. Vad behagas? Sitt, sitt för fan! Va? Vad tusan nu då? framstötte generalen och sjönk ner i en stol. Ni är nu inne i mitt rike, herr general. Jag är kungen, och det är jag som befaller. Det var ju ni själv som bad mig att öppna porten. Och nu framlade Pompowski för den förvånade generalen sin plan om den nya Golfströmmen. Den plan vars make i och storslagen fantasi den aldrig ens hade kunnat drömma om. Och ju mera han talade, desto livligare blev Vinokovs ögon. Den gamle generalen hade blivit ung på nytt. Hela den väldiga planen låg klar för honom och han utbrast Vad är det lilla schaktet vi måste Moskva emot denna enorma idé? Men tysthet, absolut tysthet, måste vi iakttaga. Jag ska söka och få tsarens moraliska stöd. Så tänker jag pratmakaren och hålla sig tysta så länge. Ännu flera timmar förflöto. Slutligen vore de båda männen färdiga med sina förhandlingar. Då höll den gamle generalen i sin hand ett papper vars underskrift, generalens egen, ännu var fuktig. Och han sa i det han överlämnade ingenjören pappret. Min herre, se här mitt namn och vår överenskommelse. Härmed giver jag er oinskränkt fullmakt att utföra ert projekt, den nya Golfströmmen, och ställer alla mina medel till disposition för sakens realisation. Go on! Gör Ryssland till världens största nation på havet. Gör Sibiriens steppor till fruktbara vajande fält. Och gör hela världstrafiken en sådan tjänst som ännu ingen människa har drömt om. Ät, drick och var glad och god, men låt alltid hjärnan hålla sig frisk som det höve en kung i fantasins härliga, blomstrande land. Ingenjören tog bockande pappret och ämnade just säga något då generalen fortsatte. Ni är komplett vanvettig. Vad befalles? Äntligen har jag funnit den vanvettiga idén som jag har sökt så länge och gripen av en plötslig förtjusning lät den gamle generalen denna att följas av ett par kraftiga hurrarop. Ingenjören såg förvånad på honom. Jag ber om en förklaring. Håller ni mig för när? Nej, kära vän, säger generalen, det var det mig fjärran. Men nu ska ni få höra. Att veta är en sak, vanvett är något helt annat. Att veta är att förstå det som alla bör och kunna begripa. Att vara är åter, det är att veta något som hela mänskligheten icke fattar, eller som den tror är alldeles outförbart. Och just sådan är er plan. Den är den vanvettigaste jag ännu hört talas om. Och just därför är den stor och skön. Och den är värd att utföras. Tack, herr general. Tack, unge vanvettiga man. När idén är realiserad, se då är ni klok nog. Nu däremot är ni allt för klok. Bonjour, monsieur, och lycka till! Ingenjören grep generalens framräckta hand och sa Tack, herr general, och jag hoppas att allt ska lyckas och Pompovskij avlägsnade sig med det dokument som antagligen i det ögonblicket var Rysslands viktigaste papper, väl förvarat i sin portfölj. Slut på kapitel 2, uppläst av Petra. Kapitel 3 av Jordens inre, av Otto Witt. Den här Librivox-inspelningen är allmän egendom. Aktiebolaget Jordens inre värme på mötet då aktiebolaget Jordens inre värme konstituerades fanns det bland de närvarande även en redaktör för en av de största ryska tidningarna. Denne man såg i företaget ett utmärkt objekt till reklam och just då aktieteckningen skulle börja hade han sagt Min tidning satsar 200 000 rubel i bolaget mot att den blir den första som får meddela resultatet av detta möte. Visserligen hade det höjts ett missnöjets rop från de andra församlade tidningsmännen sida men den förtorkade ordföranden hade blinkat förståelsefullt till den smarta redaktören och därmed var saken i ordning. Det var också mycket riktigt just denna tidning som först av alla brakte underrättelsen om det nya stora bolaget till offentlighetens kännedom. Först antog man allmänt att det bara var en tidningsbluff men när de andra aviserna kom och efter och bekräftade saken greps massan av en vild förtjusning. Storfurstar och förstar och andra mindre personer och större personer. Gingo i täten, och mängden följde efter. Finansministern reste till Paris och smuttade på champagnen och sa att den var god. Det vill säga, de franska pengarna var klara. Nu skulle Ryssland visa världen något som den aldrig förr hade sett. Något oerhört. Det skrevs och skrevs igen och alla var eniga om att planen var storslagen och väldig. Endast general Svinikov och ingenjör Pompowski hade diametralt motsatt åsikt. Men de arbetade i tysthet med sitt och lät jätteschaktet sköta sig bäst i gitte. Generalen fick till och med hånsord i tidningarna, sådana som att han vore för gammal för den nya tidens krav, saknade känslan av de stora fördelar som landet skulle uppnå genom detta företag och liknande. Svinikov endast skattad åt allt detta och sa för sig själv, vänta bara, den som lever får se, och så gick man iväg med anläggningen av det stora schaktet under Mr Montgomerys överledning. Ungefär 40 väst norr om Moskva anlades schaktet. En väldig rund sänkning lod rätt ner genom fasta berget. Det var rätt praktiskt anordnat, i det man hade valt platsen mitt inne i ett stort distrikt av järnmalmsförekomster. Vid det stora schaktets neddrift öppnade man sålunda alldeles på köpet en massa av dessa, Malmen som utvanns sig själva schaktet gavs bort gratis, liksom de engelska turisterna gör med laxen. Storartade byggningar började resa sig runt schaktets öppning. Direktörsbostad, hus för de många ingenjörerna, stigarna och andra av funktionärerna, baracker för de tusentals arbetarna, magasiner och lagerhus. Hundratals kranar restes vid schaktets rand. Deras upp och nedfirande skovlar fraktade stenen upp i dagen. Det var ett liv och pustande, ett evigt sinande av ånga, stenens störtande i vagnar, dessas bortforslande och tömning. Stora ångcentraler byggdes, flera elektricitetsverk anlades och om aftnarna strålade hela anläggningen i bländande elektriskt ljus, till arbetet fortsattes med kraft både dag och natt, både helg och vardag. Kring väggarna ner i schaktet anlades i sakta stigande spiral en dubbelspårig järnbana, och när ej längre stenkranarna räckte till att uppfordra stenen, fingo en mängd lokomotiv och ombussar i detta. Ehuru emellertid största delen av kapitalet var franskt, fick dock Krupp order på lokomotiverna, och en engelsk firma levererade skenor och lyftkranar. Vad Frankrike fick var beställningarna på allt vin som behövdes. Till att det erfodrades vin kan man veta, mycket vin. Den smarte redaktören hade anlagt en egen privat telegrafledning från schaktet till sin redaktion i Sankt Petersburg. Men då han helst sökte uppnå stora resultat med minst möjligt användande av kontanter, hade han anordnat telegrafledningen såsom trådlös sådan. Och för varje hus som uppfördes, till och med sådana med ett hjärta på dörren, hade alltid den smarte trådlös telegram om saken i sin bäst underrättade tidning. Mr Montgomery hade blivit en storman. Han hade eget hus och en vacker fru i Moskva, direktörsbostad vid schaktet, ett marmorpalats i Milano och ett jaktslott i Ungern. Ty se, allt sånt behövdes för att hålla en så stor man i vigör och vid rätt temperament. Till hans ära måste dock framhållas att han inte begagnade sig vidare av allt detta. Han föredrog nämligen Paris. Egentligen ej för att ordna med pengar, utan för mycket annat. Ja, det var verkligen en duktig man, det tyckte alla. Och trots detta regnade det lika fullt en hel del ordnar och andra utmärkelsetecken ned på hans bröst. Den stora mannen Mr. Montgomery besökte schaktet ungefär var fjärde månad. Han skulle inspektera, som det kallas. Då blev det fest. Alla funktionärerna stod på tå så länge de orkade. Flaggorna flög åt i topp och extra kraftiga skott avlossades. Och in i den fina direktörsbostaden knallade andra skott. Det var den gula franska champagnen som flöt i strömmar. Själva inspektionen av arbetets fortskridande gick till på det sättet att Mr Montgomery ställde sig längst ute på en bro som han hade låtit bygga och som sträckte sig långt ut över det gapande svalg som bildades av schaktet. Denna bro, som var byggd av Ian och kallades Direktörsbron, sträckte sig hela 82 meter fram mot schaktets centrum. Den hade kostat i rundtal tal omkring 400 000 rubel, men så hade också den geniale en storartad utsikt från det yttersta spets. Mr Montgomery, och med honom ofta de vänner från Paris eller Sankt Petersburg som han brukade medföra, tog plats längst ute på bron. Under honom blev schaktet ännu svart och mörkt. Endast här och där såg man, efter de långa slingrande spiralerna av järnbanor längs minderväggarna, en arbetares lampa. Och längst ner på botten vore arbetarna små som myror och deras ljus tycktes ej större än en av Vintergatans stjärnor. Genom dynamitröken, som trots kraftig ventilation dock aldrig riktigt kunde skingas, tog sig denna mullrande stjärnsådda botten riktigt mystisk ut. Så på ett tecken av Mr Montgomery förvandlade scenen plötsligen som genom ett trollslag. Schaktet måste upplysas så att den geniale fick utseende. Att helt enkelt gå ner själv föll honom aldrig in, Till vad skulle då den fina bron tjäna till? 'Stig!', ropade Montgomery, och vagnar fyllda av huvudspån som inrätt på fotogen fingrade med brinnande innehåll susade ner genom schaktet på järnbanan. De bildade liksom en spiral av eld, en lågande orm, och innerväggarna upplystes klart av de väldiga, rörliga bålen. Den ena efter den andra rullade över, lysande och festligt. För tionde sekund avsändes vagnarna, men på grund av draget vid susningen nedöver fördes lågan från varje vagn ett så långt stycke bakåt att den nästan nådde den efterföljande. Och inom få ögonblick kunde på detta sätt hela schaktet från ovan till nedan klart belysas. Mr Montgomery stod på sin fina bro och följde ljusets gång. Längst ner fick han dock begagna sig av kikare. Vagnarna stod då i förbindelse med en elektrisk alarmapparat, som var mycket sinrikt konstruerad. I alla fall sa så av alla som på något sätt ville hålla sig väl med Mr Montgomery. Denna sinnrika mekanism var så inrättad att en rad av knappar på brons ena sida hade olika inskriptioner. När nu det stora geniet tryckte på en knapp just som motsvarande vagn rusade förbi det ställe i schaktet som något skulle anmärkas om, så registrerades ögonblickligen detta inne på kontoret. Det fanns således till exempel dessa knappar på bron. Knapp 1. Cementera den där otäcka sprickan. Det ser ut att komma in vatten genom den. Knapp 2. Här har de sabla nöten gjort schaktet för trångt. Hugg ut det mera. Knapp 3. Sätt upp en förstärkning här. Knapp 4. Reparera vänligast ledstången, goda gruvfokten. Knapp 5. Fy för tusan, anordna strax ett wc för arbetarna. Ja, det var i sanning Många tyckte att knapparna kunde ha varit enklare betecknade. Men den store hade dundrat in alla uttrycken i en grammofon och sedan rest i Paris och då vet man att den gott avlönade personalen ej vågade ändra det givna ordet. Men ej nog med detta. I sin spiralgång nedåt hade också varje vagn, i detsamma som Mr Montgomery tryckte på knappen, en slags registreringsanordning som på centimetern angav hur högt punkten befann sig och i vilket vädersträck, och detta noterades momentant på tavlan inne i huvudkontoret. Tryckte då geniet på knapp 2 under det att vagnen befann sig på ett visst ställe, så visade registreringen följande. Här har de sabla nöten gjort schaktet för trångt. Hugg ut det med här. 162,5789041 meter under dagen. Nord-nordväst 41 grader. 62 ,436 tum till väst. Och då visste man ju precis hur man hade det. De som fingo order att följa med Mr. Montgomery ut på bron och åse skådespelet med de nedsusande vagnarna kunde aldrig glömma dess skönhet. Och det var personer av de mest åtskilda kategorier. Konstnärer, vanligaste storfurstar, grevar och baroner, judar med miljoner och kristna människor. Samt även en gång då schaktet hade nått ett mycket stort djup, en lärd professor som hette Johan Ludwig till förnamn. Detta var allt vad man kunde uppfatta, till Montgomery var bror med honom och så endast Johan Ludvig när han tilltalade honom. Denne professor åtnöjde sig emellertid icke med att stå ut på bron och titta på eldspiralen, utan han steg ned i schaktet och undersökte den noga. Han blev förresten ganska trött på försöket, och nere i djupet råkade han i ett förfärligt svettbad trots att han under vägen hade avlagt det ena plaget efter det andra och endast hade kvar ett par skor, ett par strumpor och ett par byxor på sin knotiga men lärda gestalt, när han äntligen nådde schaktets botten. Ja, sa han då, här ser man ju ett det tydligaste bevis på jordens inre glödande härd. Ju närmare vi kommer den, desto varmare blir det. Men uppe på kontoret, varest man senare diskuterade denna sak, yttrade en ung gruvingenjör, som ni ser här professor, har vi med schaktet genomskurit en hel del olika bergarter. Ja. Och detta, vad bergarter utgörs av, har väl inte med den inre värmen att göra? Vad menar ni? frågade professorn. Jag menar att värmen från en stor inre centralhärd borde väl lika väl tilltaga jämnt nedåt genom ett kalkstenslager? Ja, naturligtvis. Men så är det i alls, invände den unge ingenjören. Hur så? Jo, vill här har vi lär väl lagt märke till att värmen per avstänkt meter ökar fortare i ett kalkstenslager eller i en skifferbergart, än i kvartsit eller granit? Misstag, unge vän, sa Johan Ludvig. Nej, svarade unge mannen, och han fortsatte. Se här våra noggrant förda listor. Ser ni icke hur överallt i de fasta bergarterna temperaturförhöjningen per meter är mindre än i de lösa? Professorn såg och såg. Siffrorna var tydliga nog, men de stämde ju med hans teorier, och han gick förtornad sin väg. Kom ihåg min vän, vore hans avskedsord Montgomery att den där unge gruvingenjören helst bör avskedas. Men tiden gick framåt och schaktet nedåt. Vi är nu hela tio år framme i tiden. Jätteschaktet har sänkts hela 300 meter per år och har alla redan nått ett djup av omkring 3000 meter. Det är nu jordens djupaste schakt. Värmen där nere är outhärdlig för människor, till temperaturen är omkring 100 grader. I lång tid försökte man att med tillhjälp av kallt vatten, som fick sila ner ut efter schaktväggarna, avkyla schaktet. Detta vatten uppvärmdes och upppumpades för att ersättas med nytt kallt. Men intet hjälpte. Värmen var och blev för stor för arbetarna. Då, plötsligen, synes en stor, väldig annons i alla ryska tidningar. Aktiebolaget Jordens inre värme önskar att köpa is i obegränsad mängd. Och längs hela den sibiriska kusten, överallt i norra Ryssland, bildas där isbolag i massor. En ny industri håller på att uppblomstra för de karga norra distrikterna, isindustrin. Och ingenjör Pompovskis första spådom har gått i fullbordan. Slut på kapitel 3, uppläst av Petra. Kapitel 4 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivoxinspelningen inspelningen är allmän egendom. Den hemlighetsfulla floden. Tiden står endast stilla vid matbordet. Och när den går skrider den lika fort för alla. Av denna orsak tror det vara att precis på samma tid som tio år hade gått för aktiebolaget Jordens inre värme förflöt och också samma antal solvarv för ingenjör Pompowski och general Svinikov men under hela denna tid har varken generalen eller ingenjören låtit höra av sig med ett enda ord när man undantager att ingenjör Pompowski strax efter den afton då det stora bolaget konstituerades uttog ett patent på en bergborningsmaskin som alla bergmän tyckte var tämligen löjlig. Något så vanvettigt har vi sällan hört, så många. Uppfinningen, som alltså var mycket genial, utgjordes av följande delar. Ett rör liknande det som förefinnes på de vanliga diamantborrningsmaskinerna stod med sin ena ände i förbindelse med en kraftig pump. Rörets andra ände var på dess inre omkrets försett med turbinala väggar. När man nu med brukliga bergborrningsredskaper hade slagit in ett litet hål i bergväggen, så kom på med sitt lilla rör. Och när han lät pumpen verka slungades vattnet vid dess utträde ur röret i tangential riktning bildande en roterande massa kring rörets mynning. Om man nu införde hårda och skarpa stenar såsom kvarts, karborundum, korund och liknande och dessa påverkades av vattnets cirkulation, så måste de slungas mot hålets väggar och slita detsamma. Och för det sedan röret sakta inöver, så måste det bildade hålet bli allt djupare och djupare. Detta är ungefär samma som vid vanlig diamantborrning, men vid den sitter diamanterna eller andra hårda stenar fasta vid rörets ända och röret med dessa vidfästade för oss runt mot bergsväggen. Pompowski menade också att uppnå med sin uppfinning att den uppåtgående vattenströmmen skulle återföra de hårda stenarna tillsammans med bergmjölet och att dessa och nyor skulle kunna användas till ny Emellertid såg det nästan ut som om han stod tämligen ensam om denna åsikt. Sitt patent fick han beviljat och sedan sjönk han i glömskans natt. Och tio år svunno Just denna tid läste man i en rysk tidning ett intressant kåseri om en viss ingenjör Pompowski som ingen annan var än den general Svinikovs vän och skyddsling. Kåseriets, eller rättare sagt artikelns, överskrift lydde Hemlighetsfulla elvar i Sibirien". En reporter hade berest norra Sibirien och det nordligaste europeiska Ryssland han var utsänd för att studera möjligheterna för användandet av vattenkraft där uppe och var därför, märkvärdigt nog, något frackman inom ingenjörsvetenskapen. Här hade reporten träffat en apotekare som omtalade många underliga saker om en viss ingenjör Pompowski. 'Ja, det är han en lustig kropp, den Pompowski, sa apotekaren. 'Jag känner honom rätt väl. Vill ni höra lite närmare om honom?' Ja, det ville reporten. Drogisten berättade då hur för ungefär tio år sedan denna unge ingenjör hade kommit dit upp och hur ledes han strax på att i största tystnad få kontraktor till stånd om vattenrätten till alla floderna i hela nordliga Ryssland och Sibirien. Och på samma sätt hade han tillförsäkrat sig rätten till alla malmförekomster i dessa trakter. Men det, menade apotekaren, var bara fånerier, till alla kunde begripa att gruvor här uppe ej kunde exploateras då de ligger så långt från isfria hamnar. Så fortsatte han. Pompowski har mycket lustiga infall. Och jag blev verkligen ganska flat första gången jag sammanträffade med honom. Samtidigt med mig besökte också en handelsresande honom och den var allmänt känd för sin stora kärlek till whisky. Pompowski bjöd honom på en gråg tämligen tidigt på förmiddagen och provryttaren var förfärligt försiktig och tog bara ytterst lite i sitt glas av whisky. Nu var emellertid Pompowskis whiskyflaska av ett något egendomligt slag. Den föreställde en tyrolare som blåste Hoch so ler Lieben' när man skänkte upp flaskan. Ingenjören hade satt denna mekanism på verksamhet när han serverade handelsresanden och varken denna eller jag kände således till saken. Pompowski gav mig ett tecken att följa sig ut i ett närbeläget rum och sa att han ville pröva provryttaren. Och mycket riktigt, nästa ögonblick tonade Hoch så ler Lieben' genom rummen. Apotekaren fortsatte. Och det är mycket han finner på, min vän ingenjören. För ett par år sedan fick han en neger till bekänt. och han omtalade strax för mig att denne yngling var så mörk att man knappast kunde se honom. Han vore dessutom mycket märkvärdigt skapad. Ena hälften var vid födseln svart, den andra vit. Men denna vita hälft var helt och hållet betäckt av svarta fläckar. Så negon var nog svart ändå. Han påstod också att svart är motsatsen till vitt, och grönt är rötts komplementfärg och då grönskar naturligtvis en neger när en vit man rådnar. Då det emellertid hittills ej upptäckts någon grönskande neger, vore detta ett bevis för att denna ras saknade skamkänsla. Reportern skrattade lite och sa, så han driver med er, den gode ingenjören?' Men vad gör han egentligen? Anlägger han fabriker eller driver han gruvor? Han kan väl inte bara hålla på med tyrola och honnegrer? Tvärtom, tvärtom, svarade apotekaren. Ingenjör Pompowski är en mycket arbetsam man. Kolossalt! Gott, men vad arbetar då denna mystiska herre med förslag? Tja, sannoliken om jag vet, gör apotekaren svar. Det är nog ingen människa som känner det med visshet. Reporten tyckte detta var rätt besynnerligt, och hans nyfikenhet väcktes i högsta grad. Men var finnes mannen i fråga? Inte långt härifrån ligger hans huvudstation. Där flyter en stor älv, med ett väldigt vattenfall. Där började han med att bygga en hög mur runt omkring forsen. Så vad han företog innanför muren visste ingen. Jag tror att han uppförde ett vattenverk, turbinanläggningar och sånt. Möjligen en mekanisk verkstad eller liknande. Föga troligt. Ja, gudarna vet vad det är, men det har varit en ständig tillförsel av järnplåtar och alla möjliga slags järn och stålsaker hela tiden. Och vad har du så förts bort? Detta är just det allra märkvärdigaste, svarade apotekaren och smuttade på sitt te med i. Absolut ingenting. Man nästan frestas att tro att mannen äter upp järnet. Men det blev väl för hårdsmält. Det var för besynnerligt, men skvallra är arbetarna, Till sådana har han väl. Järnmassa, men de tiga som graven. Och han har flera sådana anläggningar. Ja, ett flertal och intet resultat i någon form har märkts. Tja, jag vet sannoliken inte. Men i de senaste åren vilade alltid en varm ånga över dessa hemlighetsfulla murar. Mest intensivt dock över huvudstationen här i närheten. Och så... Vad? Ni håller mig i spänning. Jo, flodvattnet som lämnar verket är mycket varmt. Det ångar vintertiden om hela den stora floden och vattnet som fordom var klart som kristall är alldeles grumligt som av rost och slam. Fisket är alldeles förstört och den gamla goda vintervägen på flodisen är en saga blott. Dessutom har floden ändrat sitt lopp. Hur och då? Allt slam och grus har samlat sig i högar. Det bildades delta på delta och slutligen bröt sig floden nytt lopp. Högst besynnerligt, allt det här. Säg, träffas ingenjören hemma hos sig nu? Ja. Då vill jag genast begiva mig dit. Ni når fram på åtta timmar om ni kör raskt. Med Trojka reste reportern mot norr. Hela tiden mot norr. Slut på kapitel 4, uppläst av Petra. Kapitel 5 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivox-inspelningen är allmän egendom. Jordens glödande inre är en fabel Ingenjör Ostro Pompovski satt hemma i sin bostad, då reportern susade in på gården i sitt trespan. Bakan Bakom huset låg den mystiska, väldiga muren med ångmoln över, och man såg hur floden, som innan den nått verket uppförde sig som en vanlig, kall, isbelagd sibirisk flod höves, plötsligt fortsatte isfri och immande. Dess rostbruna vatten med de långa banden av grått slam bröto sig förunderligt mot strändernas vita snö, det verkade nästan hemskt med denna varma flod som förut gömd plötsligt sköt upp under murens nedre kant. Och just vid reportens ankomst spelade solen på ångmolnet och trojkan gled in på gården under den vackraste regnbåge. Pompowskis hus var fint och prydligt, men saknade all överdriven lyx. Han var fortfarande ogift och hans gamla Sandra hushållade för honom som alltid förr. Ingenjören mottog reportern med en vänlig hälsning och det obligatoriska teet bars in och så började tidningsmannen sin examination på franskt sätt i det att fram ett pardon som skans. Pardon, sa han alltså. Vad ska alltså denna anläggning först och främst och sedan alla era andra liknande tjäna till? Det är en hemlighet, min herre. Men den är min ensam. Tre människor känner den. Jag, general Svinekov och här sänkte han rösten till en viskning. Vår allra nådigaste kejsare. Reportern såg upp. Han är värre än apotekaren omtalade. Han är ju komplett galen, tänkte han. Och så sa han. Pardon, då är det alltså omöjligt att få se verket. Nej, det är det inte. Åh, oh, utbrast bladmannen förtjust. Jag tackar på det förbindligaste. Och ni kan tryggt lita på min tystlåtenhet, tillade han och blottade sina koralläppar. Var vid en rad pärlor framlyste av vilka blott tre voro angripna. Så spetsade han sin farliga kopi och beredde sig att notera. Ni tager alldeles fel. Jag vill alls inte varken visa er något eller omtala något för er. Men, jag sa endast att det icke är omöjligt att se anläggningarna. Genom muren släpper ingen främmande in. Men det finns inte ett tak och om ni har ett aeroplan i er koffert. Ni är humorist, hör jag. Kalla mig vad ni behagar. Ni vill alltså inte säga mig någonting? Jo, en hel massa saker. Men nu förstår jag er igen. Låt oss tala om andra saker. Gott, sa rapporten. Till exempel om det stora moskvaska schaktet. Ja, gärna. Vad tror ni om det företaget? Är ni också en av isleverantörerna? och folket här runt omkring påstår att ni hatar is och förstör den med era varma floder. Då sa ingenjören dessa gåtfulla ord. Jordens glödande inre är en fabel. Reportern sprang upp. Han blev så förbluffad över denna järvasats att han stack kopiblyertsen i munnen och därmed erhöll ett något förfruset utseende. Nu var det ju bevisat att det stora schaktet blev hetare och hetare för varje meter som det gick nedöver. Ju närmare man kom jordens centrum och att det redan var så hett att man måste släppa ner is för att folket skulle kunna arbeta. Man kände ju även till vulkaner och heta källor. Och lika fullt satt denne man och påstod helt fräckt att det allt sammans var en fabel och att jordens inre alls inte var glödande. Han är alldeles fullkomligt galen, tänkte reportern återigen och satte sig i en stol och stoppade en cigarr i munnen. Cigarren hade en maggördel och var av ypperlig kvalitet. Ni måtte väl kunna motivera ert påstående, sa han efter femte eller sjätte draget. Ni vet ju att schaktets värme tilltager mot djupet. Jo, något, skrattade ingenjören. Är det också indiskret att söka upplysning om er mening om detta? Visst inte, snarare tvärtom. Hör bara på. Och ingenjör Pompowski började. Ni vet ju att man tillskriver de fenomen som fått namn av jordens inre värme. Fått namn av? Men, och var snäll och avbryt i icke. Alltså, dessa fenomen förklaras i allmänhet så att jorden i glödflytande, kanske gasformigt tillstånd, skulle ha varit utkastad från solen. Ja visst, det vet ju vårt barn. Detta är falskt. Men vidare, så har, påstår man, jorden senare stelnat, har blivit avkyld. Det bildade sig, enligt nu gällande uppfattning, en kall hård skorpa utanpå. Men inne mot centrum skulle jorden ännu vara glödande. Enig, sa reportern. Detta vetar vi ju alla. Nej! Det är lögn, och det är en ovanligt grov sådan, röt Pompowski så kraftigt att bladmannen spillde te på sina randiga benkläder. Ingenjören fortsatte. Det gives det minsta bevis för en sådan lära. Reportern begagnade sin bomullsnäsduk på pantalongerna och försjönk sedan i bekundande varpå han för Pompowski sina invändningar om schaktet, som ökade i värme mot djupet och om de glödande vulkanerna och varma källorna, och slutade sålunda. Låt så vara att det inte finns några bevis, är hur och ju saken är alldeles klar. Men finns det då motbevis? Ja, och de är ej svåra att nämna. Ingenjören reste sig och nedtog från ett skåp en stor jordglob som han ställde på bordet framför tidningsmannen. Därpå fyllde han ett glas med vatten och omtalade för sin gäst att han spelade biljard. Reportern undrade vad i all världen biljarden hade att göra med jordens inre, jordgloben och det fyllda vattenglaset och anade något skämt då ingenjören i detsamma försvann in i ett annat rum för att strax återkomma med en biljardkula av ett eller annat hårt träslag. Se här, sa han och släppte kulan ner i vattenglaset. Som ni märker sjunker den med tre fjärdedelar av sin yta under vattenytan medan en fjärdedel häver sig över vattnet. Ja, svarade rapporten, lite osäker på vad som skulle komma efter. Ingenjör Pompowski pekade med ena handen på vattenglaset och med den andra gjorde han en gest mot globen i det han utbrast. Ni ser väl likheten? Nej, svarade bladmannen, tvärt emot. Jag finner ingen likhet alls. Men ser ni inte att tre fjärdedelar av jorden täckes av vatten? Ja, visst, men och när en jordkula täckes av vatten till tre fjärdedelar, är det precis detsamma som om kulan vore nedsänkt i vatten till tre fjärdedelar. Icke sant? Signaturen såg tankfull ut och bet sina naglar lite. Till en viss grad, ja, sa han till slut. Hur då? Till en viss grad? Jo, jordens landamären är mera spridda än biljardkulans övre torra del. Ingenjören måljog. Jag inte ett annat, sa han. Då kan ni lugna er, till denna fördelning har inte att betyda. Se här, tillade han och tryckte med ett finger träkulan helt och hållet under vattenytan. Så här såg jorden ut i miljoner och miljoner år, innan det allra första av fastlandet höjde sig över den dittills obrutna vattenspegeln. Ja, svarade journalisten, Här i givet till och med geologerna gamle Moses rätt. Den vet jag. Det är ju ett vetenskapligt faktum att jorden en gång var helt och hållet täckt av vatten. Nåväl, fortsatte Pompowski, i det han avlägsnade sitt finger vi kulan återflöt upp. Och nu kommer jag till mitt stora motbevis, om ni vill kalla det så. Det är endast en fråga, ställd till varje förnuftig människa, och lyder så. Kan en kula, av vilket tusans ämne som helst, hålla sig glödande i sitt inre när den i miljarder av år har varit nedsänkt i vatten? Och detta vatten är dessutom på havsdjupen av en temperatur som ligger nära nollpunkten. Kan någon annan än en ignorant, en idiot, en, en vad som helst tro något så absurt? Man borde kunna svara nej till denna fråga. Men tyvärr, hela vår samtid tror det. <laughs> jag kan bli galen när jag tänker på det. En liten jordkula i ett stort himmelskt vattenglas fyllt av iskallt vatten och lika förbannat glödande i sitt inre. Ingenjörens ögon sköt och blixtar och rapporten satt alldeles tyst. Slutligen invände han, men vetenskapen har, mycket riktigt, vetenskapen har stoppat jorden i det himmelska vattenglaset och hållit fingret på den i årmiljoner. Men har också vetenskapen anvräkt en rost nere vid sydpolen och en skorsten uppe vid nordpolen och hållit inre glödande? Och om den gjort detta, var fyller de då på bränslet? Nej, nej. Och varje i all världen berättigar till påståendet att jorden överhuvud någonsin varit glödande i sitt inre fast en vissa bergarters konsistens berättigar till slutledningen att det nog varit det på vissa delar av ytan? Man vill ju göra jordens förslingstid till ett analogon till solens nutid. Ja visst, men solfläckarna tyder för mig närmast på att solens inre är kallare än ytan. Ty om de är hos sönderrivningar av kromosfären så synes ju det underliggande mörkare och kallare än den strålande ytan. Ja, det ser sannoliken ut som om ni hade rätt. Så plötsligt sprang journalisten upp från sin stol. Nej, nej, det är ju alldeles komplett omöjligt vad ni säger. Hur kan ni i så få ord vända upp och ner på en hel världsåsikt? Det vore ju alldeles otänkbart. Ingenjören drog på munnen. Jag använder mitt förnuft och är ju rädd för logiken. Men då har ju hela världen hållits för när. Av vetenskapen, ja. Men världen vill bedragas, så det skadar ju inte så mycket. Emellertid är det bara lite farligt att alla våra efterkommande skulle skatta ut oss så grundligt. Detta påminner ju om Cooks nordpolsfärd. Och det är mycket det erinrar om. Men... Vulkanerna? Blott lugn, nu ska jag omtala för er hur det är på denna kalla jord. Naturligtvis är den nej så avkyld som till absoluta nollpunkten, utan är med ett praktiskt ord tämligen kall. Kan existera trots allt vulkaner, heta källor, och hur och värmen kan tilltaga mot djupet ändå, och måste göra det i schakter som avsänkas. Jag tvivlar, bästa herr ingenjör, ända tills det blir möjligt att inte tro. Varsågod, som ni behagar, Kanske ni alls inte vill höra min teori? Tvärtom, tvärtom. Alltså, vi tänker oss jorden kall helt igenom. I denna kalla kropp går vi ned med ett schakt. Vad sker? Naturligtvis en strävan hos de bergmassor som bildar schaktets väggar, att sakta och nästan omärkligt pressa ihop schaktet. Tendensen finns alltid och därför måste schakt med väggar av löst material skyddas mot sammanrasning medelst en massiv inre beklädnad. I bergarten hård finns tendensen kvar, men mindre tydlig. Och därför framvisade det moskvaiska schaktet alltid högre temperaturökning per meter i lösa än i fasta bergarter. Och samma är förhållandet överallt vid gruvdrift. Verkligen. Ja, ett exempel. Gruvan i Montecatini med ytterst lös bergart har på samma djup som Falu gruva med hård bergart en värme som är fyra till femdubbel men att ge er flera exempel av de tusentals som finns skulle endast trötta er. Schaktet befriar alltså bergmassorna från mottryck. Om dessa väldiga bergmassor också ej försköter sig mer än en millimeter på tusen år, skulle dock denna lilla, av framkallade, rörelse vara nog för att öka värmens tilltagande som den nuvarande normala, ungefär en på 30 meters neddrift. Ni säger, invänder rapporten att bergmassan liksom rör sig mot schaktets centrum. Ja, Men då utvidgas ju stenen, och när en kropp utvidgar sig måste ju värme tillföras. Detta gör ni igenom schaktet. Därför måste värme tillföras från annat håll. Naturligtvis från jordens inre glödande härd. Så lätt var det alltså att slå ihjäl er teori. Ingenjörens mål smålog lätt. Det är verkligen roligt att resonera med folk som kunna svara, sa han. Men det är ni och håller ej streck. Utvidgning är en fysikalisk molekylär sak. Här är det endast frågan om en rent mekanisk rörelse. Bergarten utvidgas sig alls, den endast förskjutes. Som följd av denna lilla rörelse, av de ofantliga massor det här rör sig om, uppstår det som vid all rörelse, värme. Jordvärmen är förklarad. Ja, detta tycks vara mycket troligt och förnuftigt. Men vulkanerna? De är lika lätta att förstå, fast jordens inre är genomkallt. Schaktet går endast sakta nedåt, därför ökas naturligtvis värmen mycket långsamt. En vulkans spricka bildas däremot momentant. Ofta spricker jorden flera tusen meter djupt i ett enda ögonblick. Då, innan sprickan kom, var jorden där nere på djupet kall. Men sprickan tillåter trycket av miljarder överliggande ton berg att verka samtidigt. När vid botten blir då ett så oerhört tryck, en chock så våldsam, att bergarten där smälter av den kolossala hettan. Men en smält massa intar ett större volym än den kalla bergarten förut ägde. Den måste tränga sig ut någonstädes. Då står vulkansprickan öppen för densamma. Den tränger sig upp, ofta åtföljd av buller och bång, och trängande framför sig ånga från den i bergarterna förefintliga fuktigheten som förgasas. Vulkanen är danad i alldeles glans och den smälta massan, beviset på jordens glödande inre, Kalla människorna lava. Jag giver mig på nåd och onåd, sa bladmannen. Ni har överbevisat mig. Geisrarna kan ni behålla till toddyvatten. Tack, men jag har upptäckt att tevatten och varmt rakvatten har var samma smak. Slut på kapitel 5. Uppläst av Petra. Kapitel 6 av Jordens inre av Otto Witt. Den här librivox är allmän egendom. Jordorganismens sjukdomar. Ni har väl hört, frågade bladmannen under samtalets lopp, att någon, jag minns nu är i vilken, har sagt att jorden erbjuder så många och stora likheter med en organism att den helt enkelt borde betraktas som en sådan. Ja, svarade Pompowski, det har jag naturligtvis hört, och jag har tänkt mycket över den saken. Att ebb och flod liknar organismens andetag och andningsprocess. Ja, och att jordens framspirande och återförsvinnande vegetation är liksom organismernas beständiga hår och hudförnyelse. Att dess rörelser liknar djurets, att vattnets förgasning och dettas nedfallande som regn kan liknas med vårt blodcirkulation och vår transpiration. Ja, allt detta känner jag till. Men vet ni vad schakterna är för jordorganismen? Nej, svarade journalisten. Och de sprickor längs vilka vulkaner uppstår? Nej. De är och jordorganismens sjukdomar, min herre. Det förstår jag inte. Vi föreställer oss en björk, till exempel. Trädet har sin normala temperatur, märkordets temperatur, genom hela stammen. Ja, naturligtvis. Barken är glatt och jämn. En ung björk således. Ja. Nu gör man ett borrhål eller en rispa i barken de representerar schaktet och vulkanens bricka i jordens skorpa. Gott, jag är med. Nu är det emellertid vetenskapligt bevisat. Pardon, avbröt reportern. Anser ni nu vetenskapen så tillförlitlig? Endast för ett ögonblick sedan satte ni den icke vidare högt. Stopp lite! Ni blandar ihop begreppen. Jag menar att vetenskapen är alldeles förträfflig så länge den inskränker sig till att giva direkta meddelanden om dess mätningar, vägningar och sånt den empiriska vetenskapen. Det är däremot den spekulativa som ofta, ja, oftast, har gjort tur. Ingen har uppnått jordens inre värme under normala förhållanden. Ingen har sett en komet på nära håll. Ingen har gässat solen. Och ingen har varit på månen eller Mars. Men i rispan på ungbjörken har vad de verkligen varit och petat dit en liten synnerligen fint konstruerad termometer. Och det resultat som de där vill fingo får man ju anse som ett vetenskapligt faktum. Ja, jag är enig. Man upptäckte då att alla rispor och hål hos växter uppväcker en temperaturförökning hos trädet. Nej, verkligen? Det var intressant. Jo, som jag säger. Och detta är det analogon vi söker. Hur mycket kraftigare verkar emellertid icke sådana imitationer hos människor och djur? Inflammation och feber symboliserar ett schakt, benbrott påminner om jordskalv och ondartade bölder är hon trogen avbild av vulkanerna. Utmärkt, sa tidningsmannen och tillhör, och de varma källorna överlämnar vi åt den privata forskningen. Ja, gärna det, svarade Pompowski. Ni vill emellertid kanske lättare förstå schaktets tilltagande värme mot djupet, om ni tänker er att jordskapan verkligen är ett skal, analogt med ett träds bark eller en apelsins skal, denna jordskapa har beständigt ett oerhört tryck vilande på sig från lufthavet och det lättrörliga vattnet med dess ebb och flod etc. Det är ett ofantligt tryck detta. Schaktet bryter skalets helhet och kontinuitet. Trycket vilar däremot allt fortfarande på hela skorpans övriga del. Helt naturligt söker trycket att spänna skalet åter tillsammans till ett helt. Därav värmen. Men hur djupt tror ni då att värmen fortsätter att öka? Naturligtvis så djupt vi kunde tränga ner i själva denna skorpa. Tiotusen meter och mera. Jag har ju ej nekat till detta. Blott sagt att liksom trädet, innan sprickan rispades, var normalt och kallt, så var jorden innan schaktet nedrevs absolut normal och kall. Sårfebern kom, men den går över. till vi mycket gamla faktor vares strycket har återfört normala lägen, finns ingen värme kvar på djupet. Åttusan, sa reportern. Flera temata diskuterades, men beständigt var Pompowski mot allt och alla. Om den mystiska varma floden fick reportern inget veta. Det var detta kaoseri som stod att läsa i en rysk tidning. Slut på kapitel 6, uppläst av Petra. Kapitel sju av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivox-inspelningen är allmän egendom. Ballongfärden Världen visste ju efter detta kåseris publikation icke mera än förut. Den fick reda på att uppe på de sibiriska stepporna bodde en underlig man som hade sina egna idéer om allt mellan himmel och jord. Men att den ingenjör Pompowski hade något att skaffa med att en del floder händelsevis hade blivit varma det var för tokigt, tyckte alla. Man hade ju varma källor och floder på Island och nyligen hade ju en upptäckts på Spetsbergen. Så varför kunde också Sibirien ha var fått några på sin lott? Och Mr. Montgomery sa att en sån dumhet som att påstå att inte jorden vore glödande i sitt inre, vore rent av fosterlandsförädisk, då det kunde skada Rysslands stolthet, jätteschaktet vid Moskva. Till det var ju detta inre glödande som skulle koka allt hans vatten till samfundsgagnelig ånga. Och då fick kanske inte Mr Montgomery mera pengar, till folk kunde börja att tvivla. Mr Montgomery handlade således strax och energiskt till sina egna syftens fördel. Baltzar, som förut så lämpligt använt ett bläckhorn i nacken på Pompowski, tillkallades för konferens om hur man skulle kunna oskadliggöra ingenjören så att han ej finge tillfälle att utbreda sina farliga läror. De varma floderna trodde heller de var hans verk. Dessutom ombestyrdes att reportern fick avsked från sin tidning. Journalisten hade ingen aning om att uppsägelsen egentligen hade sitt uppskov från jätteschaktets direktör. Han blev emellertid alldeles rasande på sin tidning i synnerhet och på den dumma publiken i allmänhet, som ju trodde på hans gåseri. I fullt raseri gick han till den smarte redaktören som på mötet hade försäkrat sig om de första underrättelserna om Mr. Montgomerys plan. Denne var dessutom en antagonist till den tidning som avskedat reportern. 'Herr redaktör', sa han, 'jag har en idé'. Åfan, utbrast den smarte och satte monokeln rätt. då, låt höra då, herr journalist', uppmuntrade den smarte, som alltid sa herr journalist i högtidliga ögonblick. Annars kunde han säga 'far lille' och 'grabb' och till och med 'sabla åsna'. Reportern framkom med sin idé. Den gick ut på att söka att lista ut vad det var för ett samband mellan Pompovskis murar och flodernas varma vatten. Teorin om jordens inre däremot brydde han sig inte om. Hans plan för att få detta utfört var att man i en luftballong skulle resa rätt över en av Pompovskis anläggningar och medelst starka kikare utforska vad som tilldrog sig där innanför. Detta blev en nyhet av högsta rang för tidningens baltor. Ballongen skulle bära namnet på den smartes tidning för att förhöja reklamen. Och se. Den smarte lät monoken falla och fann planen god. De bägge bladmännen kalkylerade i hast dess kostnader, vilka ej blev så stora, då den smarta hade aktier i ett affärshus som ställde en ballong till förfogande mot annonser i bladet. Den antog således till direkt realisering redan nästa vecka var ballongen klar och redaktören satte hela Ryssland i spänning genom att meddela i sina visa att man inom kort finge emot sig ett meddelande av alldeles enormt intresse. Journalisten och en bekant aviatör reste med den emballerade ballongen till Sibirien och alldeles i närheten av Pompowskis huvudstation utpackades den och fylldes för uppstigningen. Ballongen höjde sig allt mera och mera Snart såg man över murens rand. Man konstaterade snart att floden flöt rätt igenom den stora ringformiga muren. Nu var man rätt över verket. Men allt skymdes av den täta dimman. Intet kunde varsnas av floden eller av anläggningarna inom murens gränser. Ballongen utsattes däremot för den heta luften över verket. Den utvidgades enormt och med en väldig knall exploderade den. Gondolen slungades åt sidan och de tvänne luftskepparna störtade ner i den heta, hemlighetsfulla floden. Men den mystiska höga muren stod lika mörk och ogenomtränglig som förr och det tycktes vara en omöjlighet för någon att gissa gåtan som dolde sig där innanför. Men tre dagar senare var det tvänne män som begrov oss hos ingenjör Pompowski. Den ena döde var journalisten, den andra den bekante luftseglaren den smarte hörde intet mera av saken. Han skrev i sin tidning och omtalade allt. Han fordrade öppna meddelanden och skrev att all denna hemlighetsfullhet vore en ren skandal. Vad i all världen bedrevs det där uppe? Möjligen vore det rent av anarkistiska historier. Kanske hela riket stod i fara. Emellertid stod Pompovskij under tsarens beskydd och ett ord från högre ort var nog för att bringa den smarte till tystnad. Nästa dag upplyste hans tidning endast i all korthet att man nu hade fått full klarhet över de märkvärdiga anläggningarna. Det rörde sig om fabrikation av luftsalpeter. Metoden vore ännu en djup hemlighet då hela saken ännu befunnit sig på experimentets stadium. Och därmed fick man låta sig nöja. Vad Mr Montgomerys och Baltzars planer beträffade så vore de nedriga nog. Men då de bägge herrarna i Pompovski igenkände den bläckade ingenjören drog drogo bägge in tentaklerna och företog och inget försök att ännu en gång svärta honom. Slut på kapitel 7. Uppläst av Petra. Kapitel 8 av Jordens inre av Otto Witt. Den här librivox inspelningen är allmän egendom. Jätteschaktet och Ingenjör Pompowski. Både Pompowskis alla anläggningar och Mr. Montgomerys jätteschakt drev oss nu vidare i tre år. Då slutade aktiebolaget Jordens inre värme. Man kunde ej arbeta där längre. Schaktet hade nått ett djup av 3500 meter och värmen var fruktansvärd, Till allra längst ned hade man funnit en synnerligen lös bergart. Arbetarna måste arbeta med mycket litet på sig och efter att de hade slungat kalsongerna hivade de också både fikonbladet och frimärket. De dog som flugor. Isen smälte innan den nådde botten, och det fastän den var dubbelfrusen. En härlig uppfinning av den geniale. Han menade att is som endast hade frusit lite var ingenting med. Han uppförde därför ett fryseri och lät omfrysa den innan den sändes ned. Det gick inte. Men det gick pengar. Sen försökte man med flytande luft. Men då började auktionärerna brumma och bråka och säga att om också härigenom kunde vinnas ytterligare 500 meters nedträngande mot djupet, så nåddes dock aldrig målet. Man hade blivit led på hela företaget. humbugen låg klar för alla. På detta sätt kunde jordens inre värme, i vad det nu kom sig av Pompowskis tryckteori och var en lokal sårfeber, eller av ett klödande inre, absolut ej lösas. Annat måste det till. Och samma dag som aktiebolaget Jordens inre värme störtade kom det ett telegram från general Svinekov till Pompowski så lydande, Kom strax till Petersburg. Detta telegram var ingen egendomlighet, ty under de tolv år som gått hade naturligtvis ingenjören ofta besökt Sankt Petersburg. Det hade förts underhandlingar om både det ena och det andra. Och ingenjör Pompowski kom. Har ni tänkt på en sak, min kära vän? frågade generalen. Nämligen om vi för vår räkning skulle kunna ha varit någon nytta av jätteschaktet ifall vi övertog det. Det fås nog mycket billigt nu. Ja, jag har verkligen tänkt lite på den saken, genmälde Pompowski. Nå, och till vilket resultat har ni så kommit? Det beror på många omständigheter om det kan duga. Först och främst om det finns vatten i närheten, och så om fallhöjden är tillräckligt stor. Man rådspor det där på kartorna över Moskvatrakten, och kom till det resultatet att det ej förefanns någon möjlighet att tillgodogöra sig det arbete som utförts genom jätteschaktets neddrift. Det låg allt för högt i terrängen och alla älvar och lägre än schaktöppningen. Gott, säger generalen. Då menar jag att vi äntligen är och färdiga med saken så att det nu kan gå till offentligheten. Ja, nu är just rätta tiden inne. Norra ishavet är nästan isfritt även om vintrarna och tidningarna börjar tala om den märkvärdiga värmen där uppe. De framkommer ju som ni vet med de besynnerligaste teorier. Ja, visst. Generalen räckte ingenjören ett papper. Här är vår sista koncession. Som ni ser har vi fått tillåtelse att uppföra ett skeppsvarv och till att bygga alla de krigsskepp som ryska staten behöver under närmast kommande 20 år. Och slutligen att anlägga Rysslands första krigshamn i de fordom isbelagda norra förvattnen. Alldeles utmärkt. Då har vi ju nått målet. Allt har ju gått efter beräkning och det gläder mig oerhört. Här kan man se den stora fördelen av att hemlighålla företag. Hade massan anat det verkliga sammanhanget så hade det där uppe uppstått en förfärlig jobbning och spekulation. Nu har vi allt på en enda hand och kunna utföra verkligt stora saker. Så gott som alla goda hamnplatser är våra. Alla ställen som särskilt passar för kolonisation och för anläggandet av städer har vi försäkrat oss. De allra flesta malmförekomster vad vi kontraherat och allt för mycket rimliga utgifter i förhållande till framtidsvärdet. Ja, detta är allt sant, och ingen är gladare däröver än jag, min kära vän, sa generalen. Men jag har en hemlighet att anförtro er. Jaså, vilken då? Er stora plan har totalt ruinerat mig. Vad säger ni? Jag har ju visserligen hört att åtskilja av era gods har försålts, och att ett par hus har avyttrats. Men att ni, Rysslands rikaste man, är ruinerad. Som jag säger, icke endast alla mina gods, alla mina hus och alla mina kontanta tillgångar är oslut, utan jag sitter dessutom i en ofantlig skuld. Detta, herr general, visste jag icke. Och när jag betänker allt vad ni gjort för vårt fosterland, och detta utan alla egenintressen, vilket oerhört kapital ni nedlagt på ett enda experiment, så må det vara mig tillåtet att kalla er Rysslands störste son. Nu hoppas jag emellertid att våra dispositioner för framtiden ger er åter först och främst ert kapital och dessutom rikliga räntor. Kära vän, för mig är det nog att företaget lyckas och att det helt fullförs. Det är huvudsaken för mig. Jag har med detta offer gagnat mitt land och det är mig belöning nog. Slut på kapitel 8. Uppläst av Petra. Kapitel 9 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivox-inspelningen är allmän egendom. Den nya Golfströmmen. Det väckte ett kolossalt uppseende då Sankt Petersburgs högsta spetsar en dag strax efter Ingenjör Pompovskijs samtal med Svinekov mottog inbjudan att åhöra ett föredrag. Den nya Golfströmmen som skulle hållas av en viss ingenjör Pompowski. till det meddelades att tsaren i egen hög skulle övervara det och att företagshållaren stod under hans protektion. Med ens ihåg kom man den galna ingenjören som omtalades i tidningarna för ett par år sedan och hans underliga varma floder i Sibirien och de inbjudna gingo i den största undran och förväntan. Spänningen nådde företagsdagen sin kulmination. Sedan salen fyllts till sista plats av ett utsökt publikum och statsministern framträdde till talarstolen, kände alla att de stod framför en historisk tilldragelse. Sedan alla övliga ceremonier, som medföljde Salens närvaro, vore överståndna, höll statsministern följande tal. Vi står idag framför en epokgörande vändpunkt i Rysslands historia. Som bekant försökte vi i långliga tider skaffa vårt land isfria hamnar, men utan synnerligen gott resultat. Nu är denna fråga praktiskt talat löst. Vi kunde nu få skaffa oss en isfri hamn var helst vi själva vilja. Vid den sibiriska kusten mot ishavets bundna böljor, vid Vita havets stränder och ända uppe i Bottniska viken. För detta storslagna resultat har vi först och främst att tacka vår allra nådigaste tsar som genom sin klara blick strax insåg denna saks oerhörda betydelse och skänkte den sitt moraliska stöd i hela tolv år. Fanfaror. Därnäst skola vi tacka den man som utan att låta sig roppas- med hjältemod satt in hela sin offentliga rikedom på företagets möjliggörande. herr general Svinikov. Hans namn ska skrivas med gyllene bokstäver i vårt lands historia. Den man ni här idag ser, general Svinikov, fordom Rysslands rikaste man, nu en fattig, det gick ett sus av förvåning genom de församlade och statsministern fortsatte. Men han är mera höljd av ära än någon av våra landsmän någonsin varit. Den tappre generalen kunde inte heller i fredens tider undvara kriget. Han har kämpat mot själva naturens vidrigheter och tillkämpat sig en glänsande seger. Nya fanfaror. Last but not least har vi nu att nämna en tredje person och han är upphovsmannen till det hela. Till det var han som framkom med den idé var allra nådigaste härskare gav sitt moraliska stöd och som av general Svinikov understöddes med pekuniära medel. Denne man är ingenjör Pompowski, som nu kommer att redogöra för sin uppfinning och för sin verksamhet. Med en aldrig svikande energi har denne man utfört ett så gigantiskt arbete att man nästan tvivlar på möjligheten därav. Jag överlåter härmed ordet till herr ingenjör Pompowski. Han önskar omtala för oss en underlig fabelaktig dikt ur rama verkligheten. En dikt som är sann i varje ord. Han ska då omtala för oss varför norra Rysslands och Sibiriens floder har blivit nästan kokande, varför isen försvinner från våra nordliga farvatten och varför vi om få år skulle kunna etablera en regelbunden frakt och passagerartrafik runt omkring hela riket. Vidare ska han visa hur hela norra delen av vårt land inom kort framtid kan koloniseras, hur fruktbara ängar och böljande sädesfält snart nog skulle finnas där uppe. Mina herrar, med få ord, han vill berätta oss sanningen om den nya Golfströmmen. Slut på kapitel 9, uppläst av Petra. Kapitel 10 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivox-inspelningen är allmän egendom. Pompowskis tal. Starka bifallsyttringar hälsade statsministerns ord och de förminskades icke då ingenjören besteg talarestolen. Av Pompowskis tal hitsättes följande utdrag. En och var känner till de egendomliga företeelser som kallas jättegrytor. De bildas vid floders och stränder och vid havskusten Därigenom att det i en av någon orsak redan förefintlig kavitet inkommer en eller flera stenar och att dessa vid vattnets rotation slungas mot kavitetens väggar och avslipar dessa. Härigenom dels utvidgas hålet, dels tilltager det i djup. När stenen har helt och hållet förtärts upphör hålets utvidgning. Nu är det klart att om man alltid kunde tillföra nya stenar i hålet och upprätthöll man alltid vattnets cirkulation i detsamma, så skulle en sådan jättegryta kunna nå ned till snart sagt vilket djup som helst. Och just på detta är det jag grundat min plan. Jag har helt enkelt åstadkommit konstgjorda jättegrytor i de sibiriska floderna. Nu vill jag dock innan jag går vidare återupprepa vad som förut har varit synligt i tidningar om min åsikt om jordens inre. Här följde den förklaring som förut omtalats, att ett schakts värmeökning mot djupet ej har sin grund i ett glödande jordinre, utan ett sakta, efterhand frigjort tryck. Värmen vid ett visst djup blir naturligtvis dock densamma, fortsatte ingenjören. Det är blott den vansinniga teorin om det glödande inre jag förkastar. Jättegrytorna i ordning ställdes på följande sätt. I en flod med ett gott vattenfall utsprängdes efter att platsen omgivits med en mur för att skydda anläggningen mot otillbörlig nyfikenhet. Nedanför fallet ett stort runt hål med en diameter varierande för olika floder från 100 till 200 meter. Samtidigt byggdes det en damm högre upp i floden och ett kraftrör utmynnade från detta till det stora hålets centrum och gick därpå lodrigt ner i schaktet. Rörets nedre ända anordnades som en turbin så att vattnet när det lämnade röret hade en roterande rörelse. Hela anordningen kan förresten åskådliggöras genom denna skiss. Här följde en skopsikonbild. Från dammen F, fortsatt Pomposki. för röret A ned genom det stora schaktet. Detta rör bör vara mellan 5 och 10 meter i diameter, slutar med den turbinformade apparaten B. Räfflingen verkar att stenarna 1, 2, 3, 4, etc. erhåller en roterande rörelse tillsammans med vattnets, och verkningen alla jättegryta börjar. Här är den dock så mycket intensivare, upp till miljoner gånger kraftigare. Detta beror tid på flera omständigheter, såsom stenarnas hårdhet och tyngd, vattnets tryck och mera sådant. Vidare spelar ju schaktväggarnas hårdhet en mycket stor roll, så att man i en kalksten eller skiffer kommer oerhört mycket fortare ned genom en hård kvartsit eller granit. Till slitstenar har jag begagnat hård sprickfri kvarts, slagen till stycken så stora som en knytnäve, men de sletos upp långt förr än man skulle tro. Att börja med införde stenarna genom en apparat som på skissen föreställdes av tratten E och nedstörtade tillsammans med vattnet genom röret A. Då detta visade sig medföra rätt stor slitage på rörets innerväggar överdrog jag stenarna med vax eller beck, vilket skyddade röret och ögonblickligen avslipades vid rotationen. Slutligen lät jag stenarna helt enkelt falla ned efter schaktväggarna och härigenom inbesparade jag rörslitningen alldeles. Nåväl, stenarna roterade som lämt nere på hålets botten och malde sönder såväl de omgivande som de undervarande bergarterna. Vattnet som nedfördes genom röret A steg åter, blandat med slam och grus, upp så som de stora pilarna visar genom det ringformiga rummet C och rann vidare mot D som just är den heta floden. Det visade sig aldrig några svårigheter att vara förbundna med att föra slammet upp. till om det var för grovt sjönk det åter ner och maldes ytterligare tills det blev tillräckligt fint fördelat till att kunna lyftas av den uppåtstigande vattenströmmen. Som man behagade märka är röret A försett med en del koncentriska skivor G. Dessa är så anordnade att deras gängning, eller stigning, är retrograd mot turbinens rotationsriktning i och för att undvika torsion i det långa röret. Men skivorna har också en annan uppgift. Röret blir naturligtvis, när det uppnår en stor längd, mycket tungt. Då nu skivorna också har en svag lutning nedåt, pressar den uppåtgående vattenströmmen mot dem och håller röret så gott som flytande. I alla fall reduceras dess vikt till ett rent minimum. Detta är i korta ord planens stora drag. Den är enkel och klar. Men naturligtvis tillkommer det en massa detaljer, varom det dock icke trodde passa att här närmare ingå på, då de är av rent teknisk natur. Man kan möjligen säga att detta mitt projekt också endast är ett schakt som sänkes ned genom jordskorpan, och det var ju också Flammarions idé, som Montgomery sökte realisera. Mycket riktigt. Den stora skillnaden är emellertid att jag har använt mig av det enda sätt varpå det kan lyckas. Jag har begagnat maskinkraft och vatten, under det att de andra trodde att arbetet kunde utföras med människokraft. Vi vill ju nu se lite på resultaten. Jag har nu 14 schakt i drift. Fortgången mot djupet har varit mycket olika per år. Det djupaste schaktet har nått det fabulösa djupet av hela 12 000 meter. Här blev ingenjörerna avbruten av ett a-utrop från de församlade. Som jag säger, 12 000 meter, eller neddrift av 1000 meter per år. Den går ner i en mycket lös bergart. Det schakt som har hunnit minst mot djupet är 2000 meter djupt. Det gick ner genom den hårdaste kvartsit och behövde en kolossalt stor kraft. 12 000-metersschaktets botten äger en temperatur av 400 grader Celsius och vattnet utträder vid mynningen med 120 grader Celsius temperatur. Man kan förundras över att vattnet verkligen uppnår en så hög värmegrad vid utflytandet, bland annat på grund av det kalla nedrinnande vattnet i röret. Men man måste då betänka att detta kalla rör intar endast en obetydlighet i yta mot den vattenmassa som står utanom det i schaktet, samt att denna vattenmassa rör sig uppåt synnerligen långsamt. Vidare är ju den snabba neddriften mot djupet förvånansvärd. Men här har vi sekundens hemlighet. Ty under det att bergborrningsmaskiner blott arbetar med vissa uppehåll och till vissa tider avstannas, för att arbetarna skulle få vila, så vilade icke stenarna i mitt schakt en enda sekund i hela tolv år. Runt, runt dansade de och stod och aldrig stilla, ty förlängdes genom en anordning som tillät driften att för sig åt kontinuerligt. Det är besynnerligt vad det verkar som arbetar året runt, sekund efter sekund. Året innehåller som bekant cirka 31 miljoner sekunder. Detta 120 graders vatten, vilket alltså är överhettat, avgiver fri ånga vid dess framträdande i dagen. Denna ånga som synes över anläggningarna och som givit anledning till så många gissningar och funderingar. Då schakten ligger nära havet når dessa kolossala varma vattenmassor detsamma med en temperatur som om sommaren växlar mellan 100 och 40 grader och om vintern mellan 60 och 15 grader. Våra varma floder sträcker sig från Arkangel till Sibiriens ostliga regioner, naturligtvis med olika mellanrum, bestämda av de topografiska förhållandena. Och de blir varmare och varmare. Nu tömmer de varje sekund sitt heta vatten i ishavets böljor och isen tärs mera och mera. Många floder smågör en stor och ny Golfström. Och denna har redan börjat verka. Och den ska fortsätta sitt arbete, år efter år. Och om få år är hela Ryssland isfritt runt hela landet. Slut på kapitel 10. Uppläst av Petra. Kapitel 11 av Jordens inre av Otto Witt. Den här librivox är allmän egendom. Tsarens belöning. Efter företagets slut ljöd ånyo och bifallsrop och då dessa tystnat gav tsaren ingenjören ett tecken att träda fram till honom. Och nu blev man vittne till en intressant akt. Tsaren böjde sig fram och kysste Pompowski på bägge kinderna, varefter han i några varma ord tackade honom för hans storhartade arbete. Därpå inbars på en röd sammetskudde Rysslands dåvarande högsta orden, Svarta björnen. Kejsaren fäste ordensstjärnan på ingenjörens bröst och sa Böj knä, varpå han lätt berörde den knäböjande skuldra med sitt svärd. Härmed slår jag dig till riddare och adelsman. Ditt adelsnamn ska bliva Novaya Golfa. Fotnot, på svenska, Den nya golfen. Din titel förste. Stå upp, först Novaya Golfa. Ett stormande bifallssorl mötte den nya försten då han reste sig och man väntade i spänning på vad han skulle komma att yttra. Stående sa Novaya Golfa, Ers Majestät. Det ryska språket saknar ord för att uttrycka de känslor som i detta ögonblick stormar in mot mig. Jag tör ej ens försöka. Ers Majestäts nåd och välvilja överväldiga mig. Blott detta. Valspråket på mitt vapen ska bliva Gutta karvat lapiden, Fotnot. På svenska, droppen urholkar stenen. Den latinska fortsättningen på sentensen betyder, icke genom sin inneboende kraft, utan genom att falla ofta. Och det är ord som jag vill lägga alla våra ynglingar på hjärtat. För att uppnå stora resultat behövs icke en plötslig, våldsam stöt, fast det för många kan tycka så. Den lilla droppen som oupphörligen faller, eller det evigt roterande sandkornet, verkar detsamma. Alltid stod det en sak klar för mig under mitt arbete och det var, året innehåller 30 miljoner sekunder. Hade jag för tolv år sedan framlagt min plan för offentligheten hade man utskattat den. Nu, då alla sett dess resultat, kan ingen betvivla sekundens makt, eller att Gutta kavat lapidum. Sedan lugn återinträtt, trädde statsministern och nio fram till talarstolen. I allt detta jubel och denna glädje över Rysslands blivande storhet blandade sig dock en droppe malört i festens pokal alla förstår att jag hänsyftar på general Svinikovs ruin. Men också denna sak ska vända sig till det bästa. Vår allra nådigaste härskare har nämligen givit mig i uppdrag att meddela att alla vidare arbeten fortsättes under först Novaya Golfas ledning för statens medel. General Svinekov erhåller koncession under de första 20 åren på alla fördelar, såsom tonnageavgift för alla fartyg som trafikerar den nya Golfströmmen, Rätt till tonavgift för all malm som i samma tid brytes och exporteras i rikets norra delar. Koncession på byggandet av alla krigsskepp. Och så följde uppräknandet av en mängd andra koncessioner och löften. Åter församlingen och allas ögon riktades mot generalen. Den reste sig, ännu ungdomlig i sin hållning, trots sin höga ålder, och tog några steg fram emot kejsaren. Ers Majestät, sa han. Jag är av hjärtat tacksam för denna nåd, men jag kan ej mottaga den. Rysslands storhet är min belöning. Alla dessa koncessioner har jag visserligen sökt i mitt namn, men detta gjorde jag endast för att förhindra spekulanter till osunda företag. Alla är och nu i mina händer. Med Ers majestätstillstånd vill jag förvalta dem uteslutande för statens räkning och tillse att de ej faller i orätta händer. Men ingen belöning är mynt för mitt arbete. Tack min tappre gamle general, du störste bland mitt folks historer. Slut på kapitel 11, uppläst av Petra. Kapitel 12 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivox är allmän egendom. Först jag Golfa i Kejserliga bergskollegiet. Glänsande festligheter avlöste varandra. Hela landet jublade och den nya försten hade oerhört mycket att beställa. Så en dag var det möte i Kejserliabergskollegiet, en institution som tämligen nyligen hade instiftats och som i mycket liknade svenska järnkontoret. Presidenten hade anmodat Novaja Golfa om att meddela sina åsikter om den mest rationella brytningsmetoden för de nordryska malmförekomsterna och försten hade strax förklarat sig villig härtill. Jag har tänkt mig, sa jag Golfa bland annat, att förekomsterna bäst utnyttjas på samma sätt som mina schakter, det vill säga där varest vattentillgången tillåter sådant. Jag har också försökt det på ett ställe. Malmen strömmar då tillsammans med gråberget upp ur gruvan i form av fint fördelat slam. Därifrån föres den genom rennor av ett eller annat hårt material till kusten, varest råmassan förarbetas på känt med sitt sätt. Detta ger oss malmen nästan gratis. Vid en stor gruva kan man naturligtvis inte använda sig av endast ett rör, utan måste ha ett helt rörsystem till sin disposition. Huvudsaken är att hålla vattnet i en sändig jämn cirkulation, så att de hårda stenarna slungas mot sidorna och botten. Denna metod gör också att hittills oanvändbara, sporadiska malmer kunna utnyttjas. Av sådana finns det där uppe ofantliga mängder. Ännu mycket talade Novaja Golfa, om nya och intressanta saker. Bland annat framförde han nu det första direkta beviset för att jordens inre icke är glödande. Jag har, som jag gång på gång framhållit, alla redan för länge sedan övergivit tron på jordens inre glödande massa. Jag upptäckte nämligen bland annat att alla de lärda hade alldeles glömt att taga med i beräkningarna vad trycket förorsakade hos värmeförökningen. Man behöver endast erinra sig i det nematiska eldonet för att förstå tryckets enorma inverkan. Denna lilla skiss klargör förhållandet. Allt eftersom schaktet A, B, C drivs nedåt kommer större och större konformiga bergspartier att utöva sitt tryck på den botten som för ögonblicket existerar. Först A, A, E, så B, 1, B, E och slutligen C, 1, C, E. Till och med den allra minsta förskjutning av dessa massor, och att en sådan måste uppstå är ju klart, medför att rörelsen omsätts i värme. Innan schaktet drevs ned var allt i jämvikt, således kallt. Men denna bergsmassornas rörelse kan, åtminstone i hårda och medelhårda bergarter, ej mätas med något vetenskapligt instrument. Den är alltför liten. Jag resonerade nu som så, kunde man återigen fylla ett färdigt schakt med ett material som ej lät sig sammanpressas, med kompakt stål eller liknande, så skulle värmen upphöra så snart allt åter hade kommit i jämvikt, om min tryckteori var riktig. Är e däremot jordens inre glödande, så betyder naturligtvis icke denna utfyllning av schaktet något. Botten skulle givetvis bibehålla sin värme. Mina herrar, jag har utfört detta experiment. Jag har förvandlat min teori till ett oomkullstötligt faktum. Jordens inre är kallt. Men det var nog icke med ens jag nådde fram till ett verkligt resultat. Det var många svårigheter att övervinna. Till att börja med bekagnade jag ett av mina schakt till experimentet. Detta hade ett djup av 2000 meter. Värmen hade tilltagit synnerligen jämnt, och i medeltal med 10 grader per 30 meter. Schaktbotten hade därför en temperatur av 60 grader Celsius. Efter att jag låtit tömma schaktet för vatten lät jag inmura en oerhört solid kula av stål försedd med en helt liten ihålighet i centrum. I denna kavitet anbringades temperaturmätningsapparater och dessa förbundos medelst elektriska trådar med jordytan. Schaktet fylldes helt upp tum för tum med järnbetong, alldeles oropligt tätt. Temperaturen sjönk emellertid endast en obetydlighet, betongen var tydligen icke fast nog. Men detta var mig icke nog, till jag kunde inbilda inbilla mig att en jordkula som i miljarder år legat i iskallt vatten kunde vara varmare i sitt inre än dess yttersta solbelysta yta. Då fick jag en idé. Vatten är ju det minst sammantryckbara ämne vi äger. Jag offrade ett nytt schakt, placerade en temperaturmätare på botten, lät fylla den med vatten och tillmurade mynningen orubbligt fast efter att den försetts med en kran. Så väntade jag i fyra månader och öppnade då kranen. En väldig vattenstråle sköt i vädret. Och därmed var ju trycket bevisat, ty det stängde vattnet hade från början inte ett övertryck som nu. Kranen stängdes åter och jag avläste under loppet av ett helt år temperaturen. Och mycket riktigt, den sjönk sakta och obarnhörligt från 60 till 50, till 40, till 30 och nu, sista meddelandet där uppifrån, till 20 grader Celsius. Antagligen kommer den att sjunka ännu mera. Således, mina herrar, ett osammantryckbart utfyllt schakt är ju alldeles detsamma som en del av jordskorpan i vilken det ej finns något schakt alls. Och i detta fyllda schakt märks ingen temperaturförökning mot djupet. Ägo, i den fasta oropade jordskorpan, finns det ingen temperaturförhöjning mot djupet. Men ännu är jordskorpan stor och hel. Ännu finns det plats för schaktor i oändlighet. Och jag spår att man kommer att uppleva den dag då jordskapans feber tillgodogörs överallt. Detta och mycket annat, talade Novaja Golfa. Slut på kapitel 12, uppläst av Petra. Kapitel 13 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Libriboxinspelningen är allmän egendom. Den konservativa vetenskapen. Nu skulle man efter allt som hade hänt tro att vetenskapen med öppna armar hade mottagit först Novaya Golfas enkla och slående bevis för sina påståenden. Den som tror detta känner i vår moderna vetenskap ett dugg. Densamma sa naturligtvis men är ni säkra på att icke någon har glömt kvar ett isstycke i temperaturmätaren? Eller, det kan av den orubbliga vetenskapen bevisas att just där varest försten gjort dessa mätningar, där, där, där är den inre värmen synnerligen variabel. Eller, enligt nobelpristagaren herr professor ditt, och efter utsago av herr professor datt, samt i överensstämmelse med herr Geheimer Dott och på grundlag av herr professor Dytts senaste gjorda rön, så, så och så sa de då ett eller annat efter denna stukande inledning. Och alla resonerade de sina visa uttalanden i dessa ord. Först Novaja Golf har onekligen gjort Ryssland och hela världen en stor tjänst med sina heta floder. Men den orubbliga säkra vetenskapen har han ej rubbat en tum. Detta löjliga tillvägagångssätt förargade det högsta fursten och han döpte den spekulativa vetenskapen till ignorantologi och dess till ignoranter. En aftonstund då solen dalade och förgyllde Sankt Petersburgs minareter och glödgade Nevans vatten gav sig en ung filosofie doktor, eller som försten kallade sådana, ignorantplanta, i samspråk med Novaja Golfa. Och man kom då helt naturligt också in på temat om de förskruvade idéer som försten hade om jordens inre värme. Försten frågade, ni har ju nu kommit så långt att vetenskapen är orubbligt säker på att jordens inre utgöras av en kula av järn. Stål, herr försten, stål. Utmärkt, en kula av stål alltså. Utanpå omgiven av en skorpa av sten. Alldeles. Det är odisputabelt säkert. Gott. Och detta förklarar att jorden är, eller verkar som, en magnet. Ja, det är också odisputabelt säkert. Den stora professor Birkeland bevisade ju för många år sedan att jorden måste äga en alldeles oerhörd magnetisk kraft för att kunna, jag vet, för att kunna neddraga hans norrskensdraperier kring polartrakterna, sa fursten leende. Ja, fortfor doktorn triumferande, i det han fullständigt bortsåg från furstens ironiska tonfall. Ja, och vad mera är, det är, är, är således Jordens inre stålmassa är det just som gör att den är en så kraftig magnet att norrskenet kan uppträda. Jag är märkvärdigt nog, min bästa herre, enig i detta, genmälde försten. Jag anser denna Birkelands teori för alldeles korrekt och förnuftig. Det var då glädjande att höra att en vetenskapens anarkist, som ni ofta kallas, herr furste, erkänner en av våra teorier. Sant nog, men en fråga upphöra är järn respektive stål vid en temperatur som ligger mellan 690 och 870 grader, att vara magnetiska. Jo, det är också odisputabelt säkert. Alla redan vår store Hopkinson har påvisat detta. Nu blev fursten rasande. Saknar ni då all kombinationsförmåga, herr vetenskapsman? utbrast han. Ser ni då icke att jorden, som erkänt är en järn eller stålkula, icke kan vara varken glödande eller ens 870 grader varm i sitt inre. Ty då vore den ju omagnetisk. Men den är en magnet, ägo, den kan icke vara glödande i sitt inre. Nu var vetenskapen i en vacker dilemma. Var jordens inre glödande? Ja, då kunde jorden ej vara en magnet. Då kunde Birkelands norrskensteori och många andra förnuftiga teorier ej förklaras. Ems ens sökande mot polerna. Och på dessa små ord föll slutligen hela den orubbliga vetenskapen tillsammans. Detta hände år 1925. 'Stackars de lärde från 1910-talet, som hade trott något så vanvettigt som att jordens inre var glödande', hette det nu. Till nu hade den orubbligt säkra vetenskapen fastslagit att forsten hade rätt. Och det var ju så solklart. Och trycket, så enkelt, nu förstod man det. Varje magnet drager ju mot sitt centrum. Och detta förklarade också jordens tillplattning vid polerna. När magneten ville draga sig tillsammans från pol till pol, så måste ju ekvatorn utvidgas. Allas ögon öppnades. De såg och, icke sin egen nakenhet och dumhet, tro aldrig det. Nej, sin egen storhet och kunskap. 1925 års vetenskapsmän, se, det var kulmen cool, det. Och jag åter predikades det som alltid. Nu har vetenskapen nått toppen. Hittills har allt varit strunt och fåneri. Stackars folk som levde 1910 i dess mörker angående jordens inre. Nästa år utnämndes fursten av Novaya Golfa till nobelpristagare i fysik. Han avslog. Kort och bestämt. Man har från mitt arbetande kall upphöjt mig till intetgörarnas titel. Önskar man nu upphöja mig från mitt tänkande kall till ignoranternas, hjärnautomaternas? Jag betackar mig. Jag tänker icke att hylla de falska profeter som sätter alla eviga sanningar i gapstocken och dansar en vild jubeldans omkring sina egna små sanningar, vilka aldrig vara längre än högst femtio år. Är det er mening att binda min tunga medelst ett nobelpris, tager ni fel. Innan någon anade det skulle ni återhöra höra mig. Slut på kapitel 13. Uppläst av Petra. Kapitel 14 av Jordens inre av Otto Witt. Den här Librivox-inspelningen är allmän egendom. Tjugo år senare. Först Novaja Golfa har grånat. Han är nu en man på 58 år, men ännu kraftig och ungdomsfrisk. Han har haft den glädjen som beskäres endast få stora män, att ännu livstiden ser sitt mål fullbordat. Nu trafikerar alla världens nationers fartyg havet längs Rysslands och Sibiriens norra kuster. Varest för isen låg tjock och fast. Städer är under uppblomstring och steppor och tundror ligger under kolonisation. Också andra länder har följt Rysslands exempel. Och välstånd och liv har kommit dem öde och kala trakter till del. Vetenskapsmännen har beräknat att jordens totala atmosfärtemperatur har förhöjts med en halv grad Celsius en ganska betydlig ökning. Till följd av ångan och den ökade värmen har var regn och snö betydligt tilltagit i de nordliga delarna. Men detta förhållande är egentligen endast av det goda, då det gör att floderna aldrig sina, så att vattenbrist är utesluten. Man fruktade först storligen för att all imman och ångan skulle inverka hämmande på vegetationen. Men det har visat sig att så ej blivit fallet. Det förekommer lite fuktighet i närheten av schakten, men denna bindes om sommaren till regn och om vintern till snö och uppträder alldeles lokalt. Kornet mjuknar i den drivande midsommarsolens strålar. Men om vintern vilar naturen och då ruvar den långa mörka sibiriska natten över landet. Alla är och väl till freds. Låt engelsmännen svära och gorma över de nya idéerna. Saken är nämligen den att laxen icke gärna går upp för de kokande älvarna. Och även om den gjorde det, så ingår det icke den engelska sporten att fiska kokt lax. Och får inte engelsmännen fiska lax, så får han splin. Den gamle generalen är död och följdes till graven av hela nationen. Det var en förstlig pompös begravning. I norra Finland har man för länge sedan anlagt schakter och den tillfrusna Bottniska viken är en saga blott. Ett aborr finnes dock. Ute på havet bildade sig mycket mer dimma än i våra dagar. Men man har vetat att förhindra sammanstötningar genom en apparat som något liknar vår trådlösa telegraf. Dessa apparater verkar lika fint som fladdermusens vingar och märker i både mörker och dimma varje annalkande föremål. En kust, ett skär, ett fartyg. Ungefär som vi var så bliva dessa föremål i en kikare eller i en spegel. En människorna då? Ja, de är och som de alltid varit sedan de förlorade Guds beläte. Simpla, råa, giriga, och blott sällan ibland om ett skott av ädel oegennyttig klarlinjekaraktär. Och så blev ingenjör Pompovskis, alias först Novaya Golfas jättelika plan, realiserad ungefär 30 år efter vår tid. Blott ännu en liten episod ur furstens rika liv, endast därför att den berör historien om jordens inre. Novaya Golfa fick år 1936 besök av en gammal ungdomsvän och de tvenne uppfriskade gamla gemensamma minnen. Minns du, frågade vännen, den gången du jag kom körande upp till dig i snö och mörker, till ditt verk upp i Sibirien? Ja, och du var hjärtligt välkommen. Vilket år var det? 1911. Kommer du ihåg det tal du då höll mot den tidens tredskande vetenskap? Nej, jag tror inte det. Jag har hållit så många liknande tal. Jo, här ska du få höra. Du talar om jordens inre, om det himmelska vattenglaset och om omöjligheten för en magnet att vara glödande. Och så sa du, nå låt höra gamle vän. Möjligen ska, sa du, en gång om få år, när mina ben förblekna jorden, en stor geolog finna mitt skenben och beräkna att det tillhörde ett kadaver som stupat för 170 miljoner år sedan. Och möjligen ska en silverklar tår klaska mot skenbenet under det han jublande utbrast. Detta skenben bevisar äntligen att den felande länken mellan apan och människan har existerat. Så fortsatte du, men vad gör det mig? Absolut intet. Det är något annat som skulle vara värre. Sa jag det? Du tager bestämt fel, Du så vitt jag minnes var darwinismen alla redan död år 1911. Nej, den levde då ännu ett svagt liv. Jaså? Nå, vad var det som jag tyckte att skulle vara värre då? Jo, så här sa du, att få till eftermäle dessa ord, Denne man levde år 1911 och trodde ännu att jorden var glödande i sitt inre. Det skulle vara det största hån som kunde tillfogas mitt obetydliga minne. Jag skulle vända mig i min grav. Slut på kapitel 14, uppläst av Petra. Slut på Jordens inre av Otto Witt.